det då? Ja. Något jag noterade var att när jag öppnade kylskåpet så blev jag attackerad av 8 stycken öppnade och halvdruckna Loka-flaskor. Jag vet inte fan om det är förbjudet Liam. I don't wanna die. Jag frågade också mamma en gång, vågar jag ta en sån här? Och man bara, och så frågade jag, var det du som köpte dem? Eller var det Maus som har? Då vill jag inte knicka om man bara, det var jag. Och då skulle jag ta en, och så tog jag en och bara, öppnad. Skulle ta en till öppnad. Skulle ta en till öppnad. Och sen jag bara, skit i det. Och så tog jag vanliga bubbelvattnet med lite citron i och gick iväg.